Hej och välkomna till jagärredo.se. Vi utmanar våra deltagare till att lämna sin trygghet för att uppnå sina drömmar. Accepterar du denna utmaning? God morgon Sverige, god morgon Julia och god morgon alla underbara människor som är involverade i Musikhjälpen. Nu när vintern börjar sakta krypa in så tänkte jag sprida lite värme och inspiration med hjälp av min Spotify-lista. Detta är mitt förslag. För exakt ett år sedan hade jag och mitt team på Storytellers den trendigaste musikvideon på YouTube Malaysia. Detta var början på en 12 månaders lång vistelse i en världsdel långt ifrån vår trygghet. Ett år senare är jag tillbaka i Sverige med produktioner på nästan 40 miljoner views och nu vill jag dela med mig alla mina hacks på hur allt detta blev möjligt. Musik är en världsledande medicin som hjälper, inspirerar, motiverar och vägleder oss mot nya höjder. Därför vill jag berätta för er och hela Sverige om hur jag lyckades lämna min trygghet och uppfylla mina drömmar med hjälp av musiken. Är ni redo? Fråga inte vad ditt land kan göra för dig, utan vad du kan göra för ditt land.